Igen. Ja, de ringde mig, Victor och Kevin, när jag var i Mexiko och frågade om jag var intresserad av att göra en låt. Och jag har alltid älskat musik, hållit på med musik i princip hela mitt liv. Så jag tackar ja direkt. Jag och Kevin, vi träffades där någonstans och började göra musik tillsammans. Och han har skrivit de flesta av mina låtar, 4 av 5 låtar. Och sen har vi bara fortsatt hänga som polare, festat och skrivit musik. Du vill inte vara först med ett sms. Du är ute på klubben sen efter fest. Visar inget intresse. Ja. Men jag ser i din blick att du vill lära stanna. Okej, okay. Du tror du ska backa, men jag ser i din blick att du vill lära att stanna. Det är skitbra. Okej, kör. 1, 2, 3, 4. Du vill inte vara först med ett sms. Du är ute på klubben sen efter fest. Visar inget intresse, du tror jag ska backa. Jag ser i din blick, allt du vill är att stanna. Bra, då har vi texten där. Vi måste sätta melodin. Ja, kör. Okay.